Ibland får man inte riktigt det man vill, Sammy. Men vet du vad som är tur? Det är att när morsan blir fett rik... ...kommer vi kunna köpa 1000 sådana där bilar. För att vara en framgångsrik entreprenör, då måste man våga misslyckas. What will be the next big thing? Av alla företag jag investerar i så är det dig som jag valt att lyfta fram. Eller är inte du redo för rampljuset? Jag är jätteredo. Jag måste få träffa Sammy. Det är mitt brors barn. Han är mitt blod. Jag vill inte att du träffar honom så länge du håller på med det här. Walla, jag ligger på nätterna. Jag tänker fucka det här för livet lever jag. Över 8 miljoner för att bli arkiven. Jag behöver låna pengar. Och jag får träffa Sammy. Det är klart. Det kommer komma hetsiga tider. Hon är vår biljett ut. Vi måste hålla ihop. Stick som en kaktus, kokain. Jag pratar inte med. Bara sluta, jag pallar inte med. Du tror käften, han känns hit här, du på grund av mig. Sammy! Sluta ifrån mig. Ibland får man inte riktigt det man vill. Min bror är tusen, du ber inte hundring.